Abdihakim Ali som går upp för att ta hand om straffsparken också. Han har gjort 13 mål under säsongen. Ett idag. Rullar dit. 2-3. Blir matchvinnare. Abdihakim Ali. Och det är vilda glädjer på Hammarby IP. Abdihakim Ali ser ut och rädda samtidigt. Abdihakim Ali. Jabir Abdihakim Ali. Jabir Abdihakim. Jabir Abdihakim. Jabir Abdihakim Ali.